Hej! Välkomna tillbaka till Gamla Uppsala museum. Ni som tittar tidigare i veckan, ni kommer kanske ihåg att vi håller på att testa en tidsmaskin här på museet. Så det är den jag har bakom mig här och den snurrar på hjulet där. Då kommer den här tidsmaskinen hämta in en person som levde för länge sedan. Så kan vi prata lite med dem. Och det är vikingatid vi har ställt in maskinen på, så nu ska vi testa. Hej Anna! Hej! Jaha, hur vet du vad jag heter? Oh, jag kan se in i framtiden. Jaha, okej. Okay. Det var ju lite oväntat. Har du alltid kunnat det eller? Ja, har du aldrig träffat en völva förut? Nej, jag kan inte säga att jag har träffat en völva, men det är så någon då som kan se in i framtiden. Ja, vi kan se in i framtiden med hjälp av de här runorna. Jaha! Och då visste jag att jag skulle resa hit. För jag fick den här resrunan. Jag skulle resa inom mig. I tiden då, ja. Precis. Ja, det var spännande. Men så det är liksom, kan du göra som jobb då? Ja, men precis. Ska jag spå dig? Ja, men ja, varför inte? Ja, vi ska se. Vad heter du förresten? Torbjörg heter jag. Torbjörg, det var ett väldigt annorlunda namn. Och en S-runa. Jaha. Du kommer få sol hela dagen. Jaha, bara jag då? Nej, runt omkring dig. Okej. Du kanske skiner som en sol, men jag har en idé. Mm. Du kanske ska lära de där personerna som är i de där konstiga fyrkantiga dumburkarna som försöker berätta om vädret. Hur man spår, så de kan säga. På tv där, ja. Mm. Ja, just det. Precis. Ja, precis. Mm. Ska vi se om jag hittar någon mer? Ja, så jag ska sol. Och du ska bli rik. Jaha. Ja. Välgång. Ja, det här är bra. Ja, det är en F-runa, F-runa där. Ja, men precis. Ja. Oj, förlåt. Ja, lite konstigt så här. Ja. Men de där kanske också vill lära sig spår. Det vill de säkert, tror jag nog. Ja. Absolut. Jag har hört att ni har en sån där konstig ansiktsbok. Absolut. Ja, där skulle du kunna lägga ut hur man spår. Ja, nej, men du skickar grejerna till mig så fixar jag det. Ja, men jag gör det. Men kung An, han har lite problem där borta, så jag måste springa. Okej. Ja. Men tack för att du kom, Torbjörg. Ja, tack. Ha det så bra.